my life back. Det är klart ska vara en lång titel. We don't know yet, but we're working on it. Recording. Ska vi göra det? Det är för mycket red, gold, hunger. Ska den bara heta life? Nej, give me my life back, tydligt. Det är bra. Nice, berätta lite om den här låten. Det viktigaste för mig med den här låten är att jag älskar vers 2 mest. Bara för att det är där jag får den här funkiga, grooviga viben som jag hoppas kan vara så jäkla medryckande. Och framförallt live. Att kunna se folk liksom stå och groova till när vi kör live, det kommer vara liksom min peak. Stampa till liksom, det ska vara alltså de som har gamnackarna ska ju bara gå i ett, alltså fan. Snurra runt hela jävla söder alltså. Ja men det är för att när jag snackade med gitarristen Niklas så var det såhär, jag sa till honom såhär, fan kan inte vi få fram lite Def Leppard vibe på guran? Och han bara, klart vi kan göra det, fan här. Och så hittar han just det här 80-tals soundet på gitarren också. Så att det är klart att den adderar väl med den med. Men jag kände bara att det viktigaste från början var att jag vill känna att shit, man får ju basgången och det här beatet. Alltså det är ju det jag vill att man först ska käka upp och sen så får du till dessert så kan du få gitarren och du kan få synten och sången. Om du landar väck så får du väl lite skön stick där med den coola Prince-auran typ. Så det är ganska nice. Vad för fan? Du får med mitt vackra. Lite fredagsfeeling över den liksom de senaste åren. Och då är det kul att fan kunna släppa en sån låt som man kan säga, ah, men vem är Alex Sombo som du lyssnar på nu? Men det här är Alex Sombo. Här har du honom. Är du en partykatt? Jag kan vara en partykatt om du vill. Give My Life Back blir ju en del av EP:n. Den släpps inte som en EP utan jag kommer släppa singlar som samlas upp i fem låtar. Och EP:n kommer heta Good Aches. Beans and services. Nope.